Nej, men idag blev vi mer våriga. Jag har faktiskt inte med några julblommor. För de finns ju redan där hemma i stugorna helt enkelt. Så att, jag har med tulpaner, anemoner, till och med syrener. Så här riktiga vårblommor. För jag tycker att nyåret det är en tid man ska liksom längta in i 2018 och lämna 2017. Så jag tycker man ska sikta mot våren och vara riktigt så där vårkrispig. Så här pikt och fräscht och ja. Härligt. Ja. Hur får du tag på syrener så här år? Ja, det odlas i Holland och det tror man är något så där nytt påfund, något konstigt som bara jag tog med mig just idag bara för att vara lite märkvärdig. Men syrenen har varit en klassisk nyårsblomma, julblomma i många, många, många år. Så frågar man de som köpte blommor på 40-50-talet så köpte de nog syrener också. Så det är häftigt. Okej. Okay. De här orangea som hänger lite, vad är det för något? Det är valmo, papaver. De får man tag i nu från Italien. Helt underbara tycker jag. Valmo växer ju vilt i Sverige på somrarna. Speciellt i Skåne och Gotland och så på ängarna. Men det här är ju en jättehärlig blomma tycker jag. Lite speciell och lite sådär skör. Ja, snygg. Ja. Det ser ut som en pappersblomma fast det är på riktigt. Exakt så. Det var en jättebra beskrivning. Och de kommer ju så här helt knoppade som bara en konstig rymdvarelse. Och sen så blir det den här vackra blomman inuti. Så det... Ska jag välja de som är knoppiga också, tycker du, Anna? Jag tycker alltid det är fint att ha lite blandat om man köper några stycken. Att man ser både knoppen och en utslagen. Men har du sett så? De ser bedagade ut. De ser ut som, men det är de inte. Som Kuba innan man målar om. Liksom. Johan, många är ju på väg på nyårsfirande. Ja. Vad skulle du rekommendera för blommor att ta med sig och ge bort? Men jag tycker liksom några krispiga tulpaner funkar alltid och det kan man hitta nästan överallt. Och om man ska vara lite mer fancy så finns ju ranunken, underbar, anemonen som jag visar, pärlhyacint har jag även, de ljusblå blommorna. Det är en riktig vårblomma. De flesta har dem i sina trädgårdar, så de som har trädgård. Men gör du buketter dem då? Eller? Jättefint i buketter. Eller också kan man köpa dem som kruka så har man något att längta till att de börjar växa. För man kan ju ha en planta hemma som växer också. Jag kom på en beskrivning till. Ja? Det ser ut som en akvarellmålning när det har runnit lite. Exakt. Jag är helt begeistrad. Det här, Steph, det här är det bästa jag har haft med genom alla år, tror jag. Är det så? Ja. Går du på hos mig? Vad heter de, sa du? Valmo, papaver. Alltså, Valmo, ja. Det var inte så svårt. Och sen, en sak som jag tycker man kan tänka på, det är så här, vilka färger man ska ha på blommor. De flesta som tänker nyår, de tänker vitt och silver, eller vitt och guld, och förstås ganska färgsvagt. Men jag tycker nyåret är färg. Jag har alltid varit svag för färger till nyår. Jag tycker att man kan frossa i färger. Mm. Så om det är blått eller rosa eller orange eller som nära dig står en gul dekoration där. Nej, jättefint. Ja, men varför kan inte nyår få vara gult? Ja, för att många väljer att bära svart till exempel. Då är det ju jättefint om färgen kommer in på bordet. Absolut. Ja. Det blir AIK med gula blommor till svart. Jag har inget emot heller. Nej, vi är open-minded här. Mm. Tack snälla Johan, du kommer tillbaka lite senare. Ja, och då tänkte jag faktiskt duka upp ett riktigt sådär prunkande nyårsbord. Så som jag vill att ett nyårsbord ska se ut. När man går lite too much och är lite för mycket. Valmo kommer att förekomma. Jag lovar. Bra. Till 100%. Välkommen Johan. Tack.